Här kommer en liten storytime. Så den här storytimen kommer att handla om min bror. När han klämde en finne i pannan en gång i tiden för många år sedan. Här kommer en historia om när min bror klämmer en finne och jag imiterar detta. Där får vi klämma. Vad fan var det? Vad fan gör du? Nej, jag svimmar. Varför det? Nej, jag klämde en finne. Och det var den lilla storytimen om min bror när han klämde en finne och han svimmar. Vill ni höra mer storytime så skriv. Så ska jag se om jag kommer på någon rolig historia.